Ja, så inte köttla socka. Vi fick nästan 100 kronor. Borde bara göra det med. Ja, det är det. Ja. 100 kronor. Ja, så nu kommer vi till här som vi vill. Det kanske inte utan han. Okej, bara hoppa där räcker. Nej. Nå. Det ser ut som att Oakland vi spel. Ja, Oakland. Men Oakland spelar i träning. Nå, det är en köttna som du inte kommer på. Man kan inte säkert få den på en annan mat, men det är också ringt. Råkte vi man kan få när vi lägger av torren och så lägger man i det. Ja, det är samma 100 pengar jag spelar. Ja, Jag köper akkurat så platt om automat. Vad blir det för pengar där? Nej. Ja, men jag vill pröva kanonerna, Jesper. Nej, det är samma pengar. Nej. That is what we do. Eller i kassan bara. Kasse! Kasse! Han har ju släng bomba. Kanske drypa sig. Okej. Så sad. Lämna sniparna. Ja, är det rätt igen? Well, ja, faktiskt. Åh, det gick. Hand service to that you down så att pengarna och så för. Jag råkar inte med att missa pengarna, men nu är det också undan så kan det gå vara att program inte vet som inte dår att kombinera pengarna. Jag vet om det är bad till ska samma hålla. Well, listen that. Yeah, Let's do this the hard way. and the easy way. Nej, jag vet inte vad. Nej, inte på samma sätt nej. If I let you fall. There we go. No. Hi, I'll prepare the cannon for you. Men här ska så är det lätt shit nu. Ja, nu har jag också backup känna. Nej. Tar så shit nej. Ja. Det är den nästa. Get out of town. Get back to town. Nej, extra gravit. Too far, man. Too far. Far out, man. Det gick. Bye bye. Så är det, så färd det fin down. Vad är det? Ja, kan du stanna det? Ja, det är för. No. We're dead meat. I am dead to you. Ja, jag äger nu. Holy macaroni. Oh shit! Det är viktigt alltså. Och ja, nu du kan släppa få pengar nu till jag släppa stenen så du kan släppa det. Ja, får veta mer jag finns kontroll. Nu klarar jag typ med så och få pengar till. Jag vill inte köra. Allt så. Ja, jag ska behöva. Men nu inte jag kronor chatta. Ja, det är en tur. Oh, look at that egg. No. You do not want the egg? No, I don't care. You do not I- care for the egg? Hello, dude. Oh, Nej, nice. 2 kronor sen. Jag tänker ni inte. No. Vad så jag? Men tänker ni inte?
Yeah! It worked. It actually worked. Du. Att det är ena köttner som man inte fyller ur banan nu. Så vita kan heter här för köttna. Hooligans have got out of me out. Ah, gosh dang it! Ska man tajma det? Ja. Nej. Men det är bara rejer shit. Eller rejer kron. Början, det är så mycket. I don't want that. Jag tar så. Och så ska jag så ställa det laffast. Did it. Nej. Jag ska inte just det. Det blir jävla sunt. Ah. Nej. Nej. Projektvinkeln är till en bord igen. Nej, så prövar vi det. Assassin's Creed. Ego! Oh, jag ska packa. Oh shit, this gonna be hard. It's harder than it looks. Kids, don't do this at all. Yeah, discretion. Kids. All right. Go up. Wow. Ja. Sånt här jag lattar. Det blir så kan man spela benen så att jag spelar. Ja. Nej, bara hoppas inte dodge alltså. Jag har inte jag ska. Nej, tackar det då. Jag hoppas inte dodge alltså. No. Whoa! Oh, so close. Great, I think. Huh? Jeez. Fler. No! Lägg det sig där. No. All the effort.